3329 LR5338 LR5323. Frågan är försäljning av hundmaten Bov Meat har ökat under några år då. Här är deras rapport, diagram. Förklara varför diagrammet är vilseledande. När man gör ett diagram, om man har bestämt att så här ska det vara, man pratar bara om hur mycket har den gått upp, så man fortsätter med så. Den här nu visar till mig att det har blivit dubbelt så mycket. Och istället den här blir det. Oh. Nej, fyra gånger om man säger så. Så. Inte bara dubbelt så mycket. Det här har blivit fyra gånger så mycket. Och det här är. Ja. Ungefär nio gånger så mycket. Så det är därför det är vilseledande. Vill man visa riktigt så det ska vara så här. Sval. Ska vara den här i mitten så. Och det ska vara den här. Så. Det är inte viktigt hur man representerar. Annars är det vilseledande.